kör. Du är lite kung på det. Ja, det var lite jobbigt när de skrev att jag kan allt om smärta i en tidning. Det kan du inte. Nej, för det första är det ingen som kan det. Och för det andra så är det inte vad man vill Nej. fronta med. Okej. Du är ju den arga doktorn, eller vad? Är du det fortfarande? Jag har aldrig varit arg. Men jag är väldigt engagerad och upprörd när det går patienter överges i vården. Passionerad. Ja, det får man säga. Den passionerade doktorn istället. Ja, det är bättre. Ja. Mhm. Fast det slår inte så bra i tv. Det var arga doktorn för att det var lite glimt mot arga snickaren. Exakt. Men kör du arga doktorn-titeln fortfarande, eller? A.k.a. Ja, exakt. För på LinkedIn så står det a.k.a. arga doktorn där. Nej, egentligen inte. Men patienter kontaktar mig fortfarande. Flera om dagen faktiskt. Ja. Och de är övergivna eller känner sig missförstådda eller misstrodda av vården. Och så skriver de och ringer och jag har alla linjer öppna jämt. Jag tänkte vi skulle prata lite om smärta idag. Mm. Jag läste någonstans, kan ha varit på er hemsida. Jättefin hemsida för övrigt, men kan behövas Ja, en det är tack vare dig, Robert. Ja. Kan behövas en uppgradering vid tillfälle. Men det som jag läste var att hälften av svenskar har någon form av smärta idag. Ja, det är faktiskt mer. Det är ett normaltillstånd att ha ont. Det är en 6 av 10 har ont någonstans just nu om du går ut på gatan och frågar. Ja. Men det är ofta ganska kortvarigt. Det kan vara en hangover från igår eller en fot som har vrickats. Men det kan också vara långvarigt. Och det långvarigt mer än 6 månader är ändå liksom långt över var femte. Mer än var femte som har det så. Och man säger att specialisthjälp borde 19% av befolkningen ha. De vuxna befolkningen ha. Och det är ju bara en 10, långt under 1% som får det. Så 20% har någon form av kronisk smärta. Långvarig smärta sedan mer 6 månader. Kronisk är i och för sig ett intressant ord. För när man säger kroniskt då tänker man så här, det här är obotligt. Ja, det kan alltid vara så. Men definitionen är ju faktiskt att det har varit minst 3 månader. Okay. Och så säger vi 6 månader här. Den smartaste definitionen jag har stött på det är att det var 1 månad mer än normalt. För det är så här att efter 1 månad man haft ont, då slår kroppen om, börjar anpassa sig till, hjärnan förändrar sitt mönster, det bildas andra typer av nervmönster i hjärnan och så plötsligt precis samma typ av smärta. Du har ont i ryggen. Du får ett ryggskott, du har jätteont i ryggen och det strålar ut i benet. Gå till en kiropraktor och fixar det eller en doktor som ger dig läkemedel och fixar det. Och så säger den där ska du gå till din kompis som får ont i ryggen, som har haft ont i ryggen i 2 år. Det är en helt annan sjukdom. Just det. Det är en helt annan sjukdom. Han kan få alla möjliga samma behandlingar som du får vid akut smärta, men det hjälper inte. Både läkemedel och annat, därför att nervsystemet har byggts om. Och det är svårt till och med för vården att förstå faktiskt. Man behandlar allt utifrån är det starkt eller svagt istället för vad det är för typ av smärta. Hur upplever du att vården i Sverige fungerar idag för att ta hand om patienter? Om man ska vara ärlig så är det ju, fungerar det ju inte bra alls. Nej, det gör ju inte det. Och det konstiga är ju att både myndigheter och regioner har någon slags mantra av att lära leva med det här. Om man läser på Socialstyrelsens hemsida så står det till och med att om du har mycket ont så ska man, om någon har mycket ont så ska man undvika utredningar därför det låser fast patienten i en smärtroll som det här var någon jävla teater. Okay. Och det är det inte, det är ingen teater. Utan det är patienter som har ont och inte är tillräckligt undersökta, inte tillräckligt fått tillräckliga resurser, inte mött rätt vårdnivå. Så lär dig leva med smärtan är ett mantra som vi absolut inte rekommenderar. Nej. Men om man tar den här statistiken då, som vi öppnar med att cirka hälften har någon typ av... Just nu så är hälften, ska man säga stort. Ja. Varannan person har ont någonstans. Ja. Men det mesta går ju att rätta till då. Merparten går att rätta till. Men att var femte har så ont så att de behöver specialisthjälp, det är ju 1 miljon människor, 2 miljoner människor. Det rör sig om ungefär 2 miljoner människor i Sverige då, i den vuxna befolkningen. Och då har man forskat på det och sagt att hälften av dem, alltså 900 000, de skulle få bra smärtlindring om de fick rätt vård. Ja, men det betyder ju att alla känner någon om man inte själv så att säga känner av någon smärta. Ja, det är många anhöriga som hör av sig och känner sig förtvivlade. De känner sig maktlösa och övergivna de också.
faktiskt. Men du som egenskap av smärtspecialist då, du har ju era kliniker här uppe på Karlavägen och på lite olika ställen. Vad är det för typer av smärta som ni är specialister på eller fokuserar på? Ja, nu håller vi på att bygga ett helt nytt koncept. För nu vill vi ha hela vårdkedjan. Vi har startat en husläkarmottagning. Och vi har en primärvårdsrehabilitering, det vill säga arbetsterapeut, dietist och fysioterapeut som kan hjälpa patienter ganska akut utan remiss. Och så har vi specialistvårdsrehabilitering där man kan få med MR2 kallas det för multimodal rehabilitering. När man jobbar i team med också läkare och socionom och psykolog. Då. Just det. Ja. Och sen så har vi en privatmottagning som vi mer eller mindre känner att tvingade att öppna det för att det finns ingenstans som många av de här patienterna med avancerade tillstånd kan vända sig. Och framförallt så är det väldigt ofta långa väntetider när man hittar en sån vårdnivå. Och så att vi arbetar mot försäkringsbolagen. Alla stora försäkringsbolag sänder patienter till oss. Och för de som privat betalar, vi tycker att det skulle hellre vilja ha ett avtal med regionerna, men idag finns det inga sådana avtal, så då har vi startat det här och det gör vi mer avancerad smärtbehandling. Alltså allt från blockad, neurostimuleringar av olika slag, avancerade läkemedel och så vidare. Och det är en icke-offentlig vård, där får man betala hela priset eller sin sjukvårdsförsäkring. Det är inte många som vet det, men det är väldigt många som har sjukvårdsförsäkring utan att känna till det idag. Därför att det är de här stora organisationerna som ger sina patienter försäkringar, och TCO och fackföreningar av andra slag och inte minst företag. Och då blir man ofta försäkrad precis som man står och går. När du söker en vanlig sjukvårdsförsäkring, det är bara 10% som är privata i sjukvårdsförsäkringen. När du får en sån försäkring då får du skriva på en hälsodeklaration. Jag har inga föregående, jag är inte försäkrad för sånt jag haft förut. Men de här stora gruppförsäkringarna, de är försäkrade för som man är. Alla tillstånd. Så det kan man ju få komma även om man har fibromyalgi eller ME eller whiplash-skada eller sådana saker. Så att, men det bestämmer ju försäkringsbolagen. Men det är stor efterfrågan på det där. När det kommer till de här, jag ska inte ge mig på att försöka repetera de diagnoserna, men de här kategorierna av kronisk smärta, hur många, eller liksom, hur stor grupp kan man rehabilitera eller liksom behandla smärtan för, respektive hur många handlar det om att kontrollera smärtan? Ja, så det är ett och samma sak faktiskt. Att kroniskt är ett dåligt ord. Därför kroniskt säger som sagt var att det kan vara obotligt. Ja. Långvarig. Okay. Det har varit länge. Ja. Du kan ju liksom ha en ont i höften i flera år och då är det ju, ska man kunna säga att det är kroniskt. Men det går ju att bota kanske med en operation eller med en blockad eller sådär. Ja, egentligen alla, därför att väldigt mycket av de här behandlingarna är multimodal rehabilitering. De bygger ju på att man lär sig att förstå kroppen. Vi ställde fråga till över 700 patienter. Vad är det som har varit bäst för dig när du har mött smärtvården hos oss och hos andra? Inte bara hos oss. Och gissa vad som kom först? Kunskap. Ja. Att förstå. Att inte vara rädd att det är cancer, inte vara rädd att det är någonting som kommer att göra mig förlamad eller handikapp för resten av livet och så vidare. Att förstå. Så kunskapen nummer 1. Så en väldigt stor del av den här rehabiliteringen, den bygger på din egna kompetenser. Kunskap, lära dig övningar så att du kan hantera och reglera det våldsamma påslag som blir i kroppen när man har ont. Man ska inte glömma bort att smärta är någonting bra i grunden. Ja, det är ju en signal. Men det är typ profylaxandning och sånt där som man lär sig då, eller? Ja, det kanske man kan kalla det för då. Det är en andning är jätteviktigt. Lära sig andas med djupa andetag med magen för att stimulera rätt del utav vår autonoma nervsystem. Så ja, andning är inte, men det finns ju mycket annat också. Yoga, mindfulness, kroppskännedomsövningar. Det finns många tekniker där man själv får någonting som man kan ta med sig. Och sen är vi anslutna till ett nationellt register för smärtrehabilitering. Ett officiellt sånt här kvalitetsregister. Och då kan vi se att våra patienter, till skillnad från många andra enheter, blir bättre när de har slutat sin rehabilitering efter 10 veckor. Ja, absolut. Men de är ännu bättre efter 1 år. Och det skiljer vi ut oss lite grann ifrån. Därför att de har med sig sin verktygslåda jämt.
och vittnar om det. Jag pratade med en vän som har gått hos er. Oj. Det kommer Nu blir jag pirrigt här. Och hon upplevde ju just det här med att slussa runt inom den ordinarie vården med remisser, hej och hå, kom till er. Fick, som du sa, mycket god kunskap och insikter och ett 8 veckors program tror jag. Och sen när det programmet var slut slängdes ut igen. Ja, det är ett avtal vi har med regioner som fungerar på det viset. Det är inte optimalt. Alltså. Vi skulle gärna följa de här patienterna under lång tid. Nu blir det lite lättare för oss i och med att vi har husläkarmottagning och primärvårdsrehab och sådär. Men uppdraget från regionen är entydigt och det är på alla enheter i landet. Det finns ett 30-tal sådana här, 30-40 sådana här enheter i hela landet. Det här är inget Stockholmsfenomen. Är att det här är en avgränsad behandling och sen ska man åter den vanliga vården. Det är inte optimalt. Vi skulle hellre vilja träffa patienterna lång tid efteråt för lite booster. Men du har ju alltid varit, sen vi möttes för första gången för, det var väl över 10 år sedan, någonting sånt där va? Tänker mig. Alltid varit väldigt nyfiken och framåt tekniskt också. Ja, det är lite jag är lite nördig alltså. Eller hur? Jag hänger med. 77 år och hänger med det där. Ja. Bara barnet. Men då tänker jag liksom, det finns ju många digitala verktyg, appar, plattformar, AI inte minst för uppföljning. Vi har en annan kund som jobbar med egen monitorering exempelvis. Liksom. Hur ser du på alltså att man kan modernisera kommunikationen med patienten? Jätteviktigt. Och vi har precis inlett ett samarbete med något som heter Pain Drainer. Som har den enda appen som är FDA-godkänd i USA för det här. För att just skapa ett sånt svenskt system där man kan följa patienten under lång tid och även efter rehab. Då. Så det är tanken då. Att man ska både kunna ersätta rehab, för man kan göra mycket själv, och också följa upp efter fysisk kontakt. Jag tror dock, och det tror jag är viktigt att säga, att den där första kontakten man har med patienten, den måste vara fysisk. Jag vill undersöka mina patienter. Jag undersöker varenda patient. Jag brukar säga det att när jag går i graven då, så kan jag i alla fall säga att varenda patient jag har mött har jag faktiskt undersökt också. Många har inte varit med om det, va? De har inte varit med om en neurologisk undersökning. Fast de har besvär. De har inte varit med om att komma till en magnetkamera och få titta på vad det är. Fast man glömmer lite grann det momentet av det. Behandling betyder lägga händerna på. Så appar, fine. Och vi kommer att jobba mycket med det. Inte minst i det där samarbetet, men även på andra sätt. AI. Den är AI-genererad, den där appen naturligtvis. Eller AI-stödd kan man säga. Men till syvende och sist, care is encounters. Såklart. Och vi lever ju i en digital kommunikationsvärld nu också, där vi exempelvis jobbar mycket remote. En behandling blir svårare, men man kan ju komplettera det fysiska IRL-mötet med en digital uppföljning så att man får en tätare kontakt naturligtvis. Du har helt rätt. Jag tänkte jag har, förutom då den person jag nämnde som har en långvarig smärta, och där handlar det ju mer om att kanske lära sig verktyg för att kontrollera när man får de här attackerna, eller vad man nu använder för ord. Sen har jag 2 andra vänner som har haft problem med att jag tror nerver har hamnat i kläm i ryggen, va? Vilket jag då upplever som, det verkar vanligt. Jättevanligt. Och ofta missförstått. Ofta gör man inte de undersökningar man ska krävs. Alltså, om man har nervsmärta, då finns det 3 stycken tecken som ska uppfyllas. Och då kan jag säga att det är nervsmärta. Och ett är att det ska finnas en skada som man känner till som förklarar att nerven är skadad. Det kan ju vara ett diskbråck, det kan ju vara en avskärning, det kan vara en operation och så vidare. 2, att man har ont i just det området som nerverna går till. Så när man har en skada i ryggen så är det ju ofta utstrålande, för många av de här nerverna löper ända ut i fötterna och benen och sådär. Va? Och 3, att man har känslostörningar. Så varje doktor ska åtminstone ha en bomullstuss och känna efter om det känns som bomull eller det känns som domnat eller en nåd, och kännas det inte som ett stick, eller känns det otroligt mycket som ett stick, eller känns det ingenting alls. Va? Så man har en känslostörning, för nerver som skadas, de blir ofta störda i känselsinnet också. Va?
Om man har de där 3 tecknen, ja då är det nervsmärta och då funkar inte vanliga behandlingar. Det funkar inte Alvedon, det funkar inte alla antiinflammatoriska medel och det funkar inte så där jättebra med massage eller fysioterapi heller, utan det är en helt annan värld utav behandlingar. Och jag hittar en sån här patient, vet du vad vi gör? Vad gör du? Vi har skaffat en ultraljudsutrustning som är enastående, som kan gifta ihop det tidigare MR-bilden med ultraljudet görs ju i realtid. Va? Det gör man ju, vår radiolog var en egen röntgenläkare faktiskt. Ja, då smälter han ihop tidigare magnetkamerabilder med det han håller på med för stunden och kan då identifiera nervstrukturer i ryggen på en 10/10 millimeter när. Va? Och han kan se blodkärl och allting. Och det gör, då kan man lägga lite bedövningsmedel här, precis som hos tandläkaren. Va? Bara en liten klott, någon milliliter eller så, för man vet ju precis vad det är. Då slutar ju nerven sända signaler. Just det. Och då blir man smärtfri för stunden. Det var en patient som har kommit till oss, Jane, 79 år, ont i knät, sökt ortopeder jättelänge, hamnar till slut på operationsbordet, får en protes. Blir inte ett dugg bättre, snarare sämre. Ramlar ihop på stan. Utav smärta tas med ambulans till sjukhuset. Kommer till oss. Lägger vi bedövningsmedel mot de 3 nerverna som går till knät. Då slänger hon rullatorn och går ut i korridoren och går fritt. Va? Och jätteglad. Och vi lägger lite kortison för det ska vara lite längre. Fine. Tyvärr så... underbart är kort. Ja, exakt. Bedövningsmedel går ut efter någon månad eller 2 så får hon ont igen. Då kommer man tillbaka. Då har vi samma utrustning. Vi kan se nerverna exakt. Och så går man in med en liten tunn nål som har en radiosändare i spetsen. Radio Frequency Ablation. Okay. Ja, så värmer man upp nerven försiktigt med pulserade radiovågor. Och då slutar den leda 1 år, 2 år, 3 år. Under tiden kan patienten träna, återfå muskulatur, återfå styrka och bli frisk. Okay. Så det finns tekniker. Tyvärr finns det ingen annanstans som man gör sånt. Ja, i Uppsala Akademiska gör man det och i Lund gör man det och framförallt gör man det på varenda amerikanskt sjukhus. Cleveland, Mayo-kliniken, de här stora fina klinikerna. Självklart erbjuder de det alternativet. Och vi tror alltid vi är först i Sverige. Men vi ligger på 17:e plats när det gäller att ta till oss nya tekniker inom 17:e plats, det är inte superbra. Nej, precis. Jag tänker bara för att liksom, cirkulera in lite kring det du sa där, att det blir ju en tillfällig relief där på nerven. Är det så att du tar bort liksom delar av känslosystemet på ett sätt, att du tappar känslan också? Man kan bli lite domnad i området, men om man är lite domnad runt knän, det är ingen grej så att säga. Men jag tänker på såna här, man har sett filmer, någon säger, jag har ingen känsla i handen, så håller man den över elden. Och så, alltså nej, inte alls. Att du tappar någon funktion. Nej, inte på det viset. Nej. Och man får ju välja sina områden lite grann då. Men nej, biverkningar är mycket små. Man kan få det är aldrig behagligt att få ett stick, va? Men det är inte särskilt obehagligt heller. Och det kan någon gång kanske skulle kunna bli någon infektion, var inte sett någon än, men det kan bli en liten blödning eller sådär. Men det är inte mer än att få tandläkarbedövning eller få bedövning för ett sår, va? Det är inte mycket mer annorlunda. Men om det är på precis rätt ställe, precis rätt nerv, då kan det få oanat bra effekter. Men i ett sånt scenario, som till exempel mina 2 vänner där som har haft och har ryggkänslor, är det liksom att det är nerven som är problemet, att det har blivit liksom, det är inte så att för annars kan man ju uppleva det som att fan, jag är trasig. Ja, det är en hel del som jag kan inte böja mig för att då kommer ryggen brytas av liksom, i princip. Precis, det är nästan så jag tror jag har haft det själv. Många säger så här, det känns som ryggen går av, säger de. Det kan vara nerven, det kan vi se, för nerven är då ofta svullen. Så. Men det kan också vara någon av de här småleder man har, glidleder, facettleder och så, som har artros eller inflammation. Men då finns det nerver till de lederna också. Va? Så då kan man gå in och lägga den lilla nerven som går till facettleden eller till den istället. Men hur vanligt syvende och sist är det nervsystemet som hjälper oss förstå att det är något farligt. Va? Ja, men jag tänker som om man gör marklyft exempelvis. Liksom, hur vanligt är det att du pajade någonting de facto, eller nej, men det var någonting som hamnade snett och du skickar fel signaler? Man kan få diskbråck när man lyfter tungt naturligtvis. Och då trycker du på nervrötterna. Domningar är inte ovanligt då, men också smärta kan det bli. Vi gillar inte att bli klämda faktiskt. Nej, det vill vi inte, någon av oss.
Domning är egentligen första tecknet då, men det kan också bli akut svår smärta. Och det finns ju många nervsmärtor som är okända. Det är inte många som känner till att var 10:e operation leder till nervsmärta. Men i varje operation var det en opererad i kroppen som skär av nerver. Ja. Och nerver gillar inte heller att bli avskurna. Nej. De växer ut igen. Ibland växer de ut som en jordgubbsplanta liksom åt alla möjliga håll. Då, va? Och så blir de överkänsliga i området. Och det är inte heller så många som vet att smärta föder smärta. Alltså, om man har ett sår eller man har en nervsmärta någonstans så blir det de nerver som leder smärtan. Alltså ingående, tunna trådar, C-fiber och A-deltafiber som det heter. När de stimuleras så utsöndrar de också inflammationssubstanser där de är. Alltså de förstärker smärtan. Vi har ett system i kroppen som vill ha smärta som ett excellent svar på hot. Och förstärker på alla sätt om vi inte så att säga omedelbart drar oss undan hotet. Problemet blir då när vi inte kan dra oss undan hotet. Jag tänker på det du nämnde kring nervsystemet, liksom man skär av att det växer ut lite grann. Liksom. Så att det är väldigt organiskt, precis som blodkärlen då. Ja, kan man säga. Det är liksom, för annars så tänkte jag en lösning om man har en diskbrock eller att det har hamnat i kläm, att man kan kutta av en nervände eller någonting sådär. Det har funnits en era där man försökte det. Och den eran tog slut därför att det visade sig att många gånger så blev det värre. Så att det görs inte idag. Nej. Man kan göra det när man har cancer och sjukdomar som man vet patienten kommer så att säga inte att finnas kvar när det kommer tillbaka. För man skär av en nerv så är det klart det blir helt omnat och försvinner även smärtan då i några månader. Men det är sen det kommer problemet. Va? Så de där rhizotomierna och allt vad det heter, de är inte så poppis längre. Egentligen aldrig varit särskilt populära bland patienter om man säger så. För de får ju ont igen. Man måste väl kanske experimentera och pröva. Ja, det är spännande. Det finns mycket annat nu. Alltså. Nu kan man göra neurostimuleringar. Till exempel. Lägga in... Nu pratar vi avancerad smärta. Ja, det här är ju liksom... att man är... Det kan vara svåra nervsmärtor. Det kan vara svåra cancersmärtor. Man kan lägga in små sändare nära ryggmärgen. Man får in, ungefär som man gör en epiduralbedövning inför förlossning, så får man in en liten elektrod där och så kopplat till en dosa. Det är inga billiga och lätta behandlingar, men de finns och de kan vara när det är riktigt illa däran. Och nu för tiden så kan man koppla det, apropå tekniknördingen, koppla det till mobilen och styra smärtlindring med mobilen. Då kan man ha en kompis som kan styra det där också. Ja, just det. Eller jag tänkte just det. Kanske ett hot där man hackar honom. Men det är inte så farligt om det är smärtrimning. Nej, ja, det kanske. Man kanske kan göra åt andra hållet och hacka så att det blir ökad smärta. Jag tror att de tänkt på det, konstruktörerna. Men det är ju intressant att man kan... Det finns ju många sätt att styra sin smärtlindring själv. Inopererad pumpar med läkemedel, morfin och allt möjligt sånt här som är elektroniska. Så det kommer nog mer av den varan framöver, tror jag. Hur mycket av smärta liksom sitter i huvudet respektive i nerven? All smärta är definitionsmässigt en upplevelse. Man pratar ibland om smärtnerver, jag undviker det ordet då. Va? Utan det är känselnerver som leder upp signaler och så tolkar hjärnan det som smärta. Just det. Ja, all smärta är en upplevelse som finns i vårt hjärna, men inte i det medvetna. Det är inte psykiskt. Psykisk smärta finns inte. Det törs jag påstå. Jag får ofta remiss. Förr i världen så var varannan remiss då det psykiskt. Okay. Ja. Och det är mer sällsynt nu, va? Men det får fortfarande någon slags inställning att smärta kopplat till psyke eller kultur och alla möjliga sådana här fenomen. Men faktum är att det här är någonting i den delen processas i den delen av hjärnan som står utanför vårt medvetande. Det är ormhjärnan så att säga. Den mest tidiga omogna delen av hjärnan. Smärta är ju någonting som alla djurarter har. Ja. Core function. Ja, det är core function. Så då ingenting man styr med psyket. Det kan ju inget fel att göra psykologiska behandlingar, läsa hantera smärta som är själva processen smärta, en hotsvar. Svar på hot. Orm/reptilhjärna. Ja, finns de som föds utan smärtsinne. Okay. Det finns en svensk familj, en familj i Sydamerika som saknar förmågan att känna smärta. Men familj, då menar du att det är genetiskt? Ja, det är en mutation som
Har man fördelar av det på något sätt? Bara nackdelar. Ja. Ja. Det är inte så bra kanske att man är ute i skogen och bryter foten och går hem med den foten i kängan och snör av sig så att säga. Exakt. Nej, utan de har inte det bra. Alltså man måste komma ihåg det att man ska inte... All smärtfrihet är inte av godo. Nej. Vad finns det för koppling mellan fysisk smärta och mental hälsa? Ja, finns det någon? Jag vet inte. Det är så mycket snack nu för tiden om det finns de som till exempel påstår att sjukdomar som är med ett kulturyttring. Att det är någon slags funktionellt syndrom kallar man det för idag. M1 säger du? ME, så jag. ME, alltså kroniskt trötthetssyndrom, som i sig är ett smärttillstånd. De har ofta ont överallt. Och sen är det kulturfenomen, eller det är någonting som har att göra med ditt stress och psyk och så. Och jag tycker det är förnedrande faktiskt. Att inte istället undersöka patienterna, och då finner man väldigt ofta just neurologiska förklaringar. Jag tänker på, för att ni jobbar ju också med utmattningsbehandling. Ja. Och är det liksom en koefficient av depression inbakat i det på något sätt? Eller? Ja, egentligen inte. Det är ju faktiskt en annan diagnos än depressionen, utmattning. Det är lite knepigt. Det är en svensk diagnos det där med utmattning. Ja. Vad är den amerikanska? De kallas ofta för mild depression i USA, eller stress-related syndromes. Va? Det vill säga stressrelaterade syndrom. Eller, det hänger ihop det där. Alltså idag kan man säga att modern forskning kan inte göra den minsta skillnad på det som är psykiskt och det som är fysiskt. Okay. Hjärnan hanterar alltihopa på ett holistiskt sätt. Ja. Och slutresultatet blir detsamma. Alla känner till exempel på att allergiker som reagerar med svåra allergiska reaktioner på vackra plastblommor. Va? Men det är faktiskt likadant när det gäller smärta. Man kan alltså reagera väldigt kraftigt med smärta på någonting som man är övertygad om är ett hot. Hjärnan tolkar som ett hot. Det är ju inte en återkommer till definitionen hot. Där. Väldigt viktigt att förstå att det är liksom det som är själva vitsen med det här systemet med smärta. Det är någon typ av fight or flight grund på ett sätt. Det är ett grundskydd vi har för att förstärka upplevelser som vi vet är farliga för oss. Men det hjälper ju inte gemene Svensson i sin smärta kanske. Ja, säg det. Om man förstår det, att hjärnan kopplar fel här. I och för sig har jag haft en skada för många år sedan. Och hjärnan har hela tiden tolkat att gör jag likadant som då så kommer jag att få ännu mer ont. Om jag böjer mig eller om jag lyfter det så kommer jag få mycket ont. Så hjärnan är hela tiden på sin vakt och slår till, pang, så fort man gör någonting som påminner om det som orsakar skadan. Ja, men då får man den kunskapen, så kan man steg för steg också hantera det. Så det gäller att både förstå orsaken och ha egna verktyg för det där. Då blir läkemedel inte så viktiga. Läkemedel är viktiga, men det är faktiskt inte hela arsenalen som man har. I mitt fall så är det en bråkdel av den arsenalen. Jag har ju tillgång till alla tänkbara morfinpreparat och alla tänkbara antiepileptiska, antidepressiva, alla möjliga medel som man använder. Men det har sällan varit huvudstrategin. Alltså, det är viktigare att ta andra vägar. Vilka är de viktigaste verktygen? För det känns ju väldigt så amerikanskt ju, att man säljer ett piller till ett symptom. Ja. Att man ger så fort någon har minsta lilla, så får du, men ta det här. Så får man ett recept. Och det har väl varit så till viss del i Sverige också. Amerika är bra på många sätt. Man är mycket bra med smärtforskning. Så det säger man amerikanskt så blir det lite sådär. Men de vill ju piller, också ja. Och inte minst så är det ju bekymmer då i smärtvården att många av de här preparaten är beroendeframkallande. Just det. Det är alltså det. Oxycontin. Ja, de har ju fått ett jättebekymmer så vi kanske inte riktigt har i Sverige, men det är fortfarande så att om någon har väldigt ont och kommer till akuten så får de en liten dos av de här Oxycontin, det är ju bara ett namn, men morfinpreparat av en eller andra slaget. Och sen är det inte så få som är stack i det, alltså. Sen är det svårt. Och då är det egentligen inte så att de mår bra av de här preparaten, men de mår fruktansvärt dåligt när de slutar. Ja. Man kan säga att
typiskt för morfin och morfinpreparat, man får dem, opiater, opioider, det är att man säger, ja, och man frågar, har du ont? Ja, jag har ont, säger patienten, men jag bryr mig inte längre. Det vill säga att man tar bort den här känslomässiga komponenten och smärta mycket. Så att, en sak som jag har funderat mycket på, vet jag har varit akutläkare, helikopterdoktor, jobbat som narkosläkare. Helikopterdoktor? Ja, det också. Är det doktorn kan komma med flygplan då? Ja, i Jämtland jobbar jag på det viset. Okay. Ja. Ut på olycksplatser i fjällen, folk har brutit benen eller de har varit med trafikolyckor och allt möjligt, men de hade sällan ont. Man kommer där med alla sina morfinpreparat, behövs inte. Nej. Man håller handen. Ja. Därför kroppen har ett fantastiskt system för att hantera det själv, åtminstone kortvarigt då, och akut. Det finns gott om bilder från slagfälten, även i Ukraina och andra hemska Men det är inte bara adrenalin på slag och sånt? Nej, det är inte det. Och de är inte i chock som många tror. Väl? Nej. Utan det är kroppen som... Fenomenet är ungefär följande. Jag är i strid. Jag är livrädd hela tiden naturligtvis. Och så blir jag skjuten. Och så ser jag ett jättesår. Magen, tarmarna väller ut. Alltså. Men jag lever. Är det ett hot? Vad kommer hända nu? Jag kommer komma tillbaka till nästa sjukvårdsstation. Jag kommer komma hem. Det är slut på det här. Alltså, det är inte ett hot. Nej. Alltså behövs ingen smärta. Då slår inte kroppen på. Men är det en mindset eller är det något som automatiskt triggas? Ja, det sker på ormhjärnenivå. Det är en tolkning. Ja. Och det som överväger här är inte att jag fått en svår skada utan att jag kommer klara mig. Ja, men det är en annan överlevnadssignal. Ja, en överlevnadssignal. Jag behöver inte känna smärta för att jag behöver ta mig till... Ja, kan man kanske tänka också då. Ja. Det är ändamålsenligt så att säga. Ja, exakt. För det är väl det som är ormreptilens syfte där på något sätt. Att överleva och att klara. Jag hade en kompis när jag läste medicin som gick över, det var 35-40 grader kallt ute. Hon skulle gå från en studentområdet över ett jättegärde som fanns i Uppsala på den tiden. Och så ramlade hon mitt på alltihopa och bröt fotleden på 3 ställen. Ja. Och hon såg ju det, foten satt ju som stod. Hon förstod precis vad som har hänt. Va? Men det gjorde inte ont. Nej. Så att hon bara gick med den där i fotleden 1 kilometer tills hon kom fram någonstans. Haltade fram hoppas jag då. Ja, det antar jag. Men det gick inte att stöda på. Men hon lyckades ta sig fram. För hon visste, stannar jag här då blir jag liggande här en natt och fryser ihjäl. Ja. Jag undrar vad hon är nu förresten. Doktor någonstans. Ja, men det finns... Dags att ta upp kontakten. Man ska ha en lite grundläggande fysiologisk förståelse för kroppens fantastiska förmåga. Och jag tänker på, apropå frågan vi hade här kring nerv kopplat till hjärna, signalerna tolkas i hjärnan. Vi har nörderiet kring Neuralink som Elon Musk sitter med exempelvis. Tror att det kommer liksom i framtiden att gå att kunna påverka smärtan direkt? Ja, det tror jag. Absolut tror jag det. Det finns ju redan en del som spridda, inte så stora studier kring till exempel magnetstimulering i hjärnan. Man vet ju att det påverkar depression och det påverkar också smärta. Ja, det kommer man säkert att göra. Men det grundläggande kommer nog i alla fall i min livstid att vara att man lär sig hantera det här på ett annat sätt med hjälp av professionerna och med hjälp av moderna tekniker. Ska vi ge lyssnaren några konkreta verktyg? Liksom vad är topplistan över saker man bör känna till eller ha tillgång till? Google. Ja, okej, absolut. Men nu sitter du här som expert så att jag tänkte jag kan fråga dig istället. Ja. Och jag tänker att man ska skaffa information. Absolut, jag vill bara flika in att Google har blivit så mycket sämre också. Ja, absolut är det så. Totalt värdelöst. Ja, helt riktigt. Jag använder numera lite AI-genererade sökningar. Ja. Bing och annat som jag liksom har det på. Ja. Hur som helst. 80% av Googles content är AI-genererat i princip nu. Ja, och Google vill ju också kriga med AI och ge svar istället för att leverera din hur ska det gå för alla byråer som ordnar med Google algoritmer? Ja, hur som helst. Vad var vi någonstans? Jo, vad man ska göra? Jo, man ska läsa på och förstå. Och man ska läsa på seriösa sidor. Man kan börja med något så enkelt som 1177 och liknande. Då. Men jag vet att alla patienter går in på läkarsidorna som finns på nätet. Då kan man göra det också. Så att man förstår och liksom
ha en egen förståelse för vad som händer och inte överlåter allt åt vården. Och så ska man söka vård tidigt. Det finns numera riktlinjer för vad vården ska göra. När man har haft ont, åtminstone när man har haft ont länge, mer än 3 månader. Du ska få en vårdplan. Okay. Ja, då har du laglig rätt till att få en vårdplan. Och du ska få upplysning om vart du kan söka, när du får komma dit. Inte bara på din hemort, Gnesta, Stockholm, Kiruna, utan också hela EU. Okay. Står det i lagen. Ja. Och du har rätt att få information på ett språk som du förstår. Och den här planen, den ska följas. Och den här läkaren som ger dig planen ska också följa upp att du har förstått. Så det är vårdens skyldighet. Sen är det egenövningar som du kan göra. Jag antar vad det var ute lite grann. Så vi lär ut en övning här. Ja, men jag tänkte okej. Då tar vi den enklaste. Vi ger lite sköna nuggets. Ja, vi tar den enklaste övningen. Sätt dig med fötterna i golvet så du har lite kontakt med kroppen. Någonstans i kroppen känner du säkert att det finns en punkt som är lugn eller känns lite bättre än de andra. Även om det har ont överallt så brukar man hitta någonstans där det känns lugnt. Koncentrera dig lite grann på den. Vad är vid din lugna punkt, Robert? Jag känner mig ganska lugn i hjärtat just nu. Okej, underbart. Många lägger handen på magen eller hjärtat. Och så ska vi lära oss andas på rätt sätt. Det handlar om att lägga en hand här på bröstet och en på magen. Så ja. För det är handen som är på magen som ska röra sig när du andas. Inte den andra. Du ska andas med magen. Magandas. Så att du känner att den handen rör sig, men inte den andra. Och så tar du ett djupt långt andetag med magen. Blåser ut med lite läppare motstånd. 2, 3, 4. Så tar vi ett nytt andetag med magen. 3, 4. Stannar upp. Blåser ut mot läpparna. Ja, nu har du lärt dig magandas. Om du gör det här 3-4 gånger. Det handlar inte om att göra en kvart eller 20 minuter. Så 3-4 gånger när stressen blir för stor. Eller när det gör väldigt ont. Så kommer du bli överraskad vad effektivt. Jag kan bara tala om av egen erfarenhet. Det här är ingenting jag bara lär ut. Det är någonting jag använder. Ja, men det är lite profylax. Det är samma. Och det är ju ingen tillfällighet. Utan det är ju erfarenhet som talar här. Och det erfarenheten finns ju i alla gamla kulturer också. Men egentligen har vi mycket att lära om de här gamla kulturerna. Men det är inandning genom näsan, ut genom munnen, eller? Eller får du... Ja, så kan man göra också. Ja. Det är bra. Ju mer man krånglar till det, desto knepigare blir det. Hela vitsen är här att diafragman, magmuskeln, ska röra sig. Genom diafragman går en nerv som heter vagus som då stimuleras lite grann. Vagus är vår kroppslugnare som vi säger. Jag tänker på profylax så är väl grunden att den naturliga instinkten är att du spänner dig. Precis. Men egentligen så ska du liksom gå in i det och bara slappna av. Precis. Är det liksom kåren här också på ett sätt? Ja, du kan bli en bra terapeut. Ja, men jag ska försöka. De gamla kunskaperna. Ja, men det är klart att det här med andning finns ju liksom i alla kulturer. Olika tekniker. Vibrationer finns i alla kulturer. Det finns i alla kulturer. Det här med att stimulera punkter. Vi tror att akupunktur är något kinesiskt. Det finns ju alla. Det finns ju i inkakulturen, det finns i samiska kultur, det finns ju överallt att man använder vassa föremål för att sticka på punkter på kroppen eller stimulera eller massera. Och att det är ganska naturligt när att man känner att man börjar pilla. Ja, det finns många orsaker. Det första som händer när man har ont någonstans är att man gnuggar sig. Ja, och det är ju för att få ett jätteinflöde av signaler in i ryggmärgen och hjärnan så att det liksom stör ut verken. Jag tänker man myggbett, då brukar man liksom skapa kors med nageln. Ja, precis. Ja. Och det är lite samma sak. Jag kan få in en massa beröringssignaler som är ofarliga så att det liksom det. Ja, men då har jag koll på det själv. Det är jag som äger signalen på något sätt kanske. På Kyrkbacken i Föllinge där min släkt kommer ifrån. Skogsbygderna i Jämtland. Min farmor var första kullen av sjuksköterskor i Jämtland. Men de fick ett jobb eftersom hon gifte sig. Va?
Så istället så på kyrkbacken kom folk med tandvärk och då lärde man tricket det här. Att man tar tumvecket och masserar kraftigt. Då, va? Okay. Ja, och man gör det mycket kraftigt under 10 minuter och sånt där. Så blev tandvärken mindre och så kunde smeden göra resten. Okay. Ja, det är lite som det heter Tigermunspunkten i Kina det där. Liksom. Och där sätter man en nål då. Jag tänker på när man var i plugget och skulle springa runt i skogen 1 kilometer eller något sånt där, så fick man håll. Då sades det att man skulle ha en sten typ där. Ja, det är lite samma teknik. Ja, gamla erfarenheter som man samlar på sig och sen har vi fysiologiska förklaringar sen då till vad det är som händer egentligen. Utöver andningen, finns det några andra verktyg eller är det andningen man ska gå in i först tycker du? Jag har gått en 4-årig utbildning i något som heter Somatic Experiencing. Traumautbildning egentligen i Tyskland och Italien. Som kommer från USA med en disputerad psykolog som heter Peter Levin som har skapat. Den har en teknik som handlar om just det vi börjar här med lite grann. Hitta det lugna delen i kroppen. Och sen koppla till det som är ont kortvarigt. Och sen gå tillbaka till det lugna. Så hjärnan skapar nya mönster genom att koppla ihop det onda med någonting som är lugnt. Istället för någonting som är hotfullt och farligt. Och Peter Levin är en jättespännande person som egentligen var djurforskare först. Så han har 2 doktorsexamina. Han var djurforskare. Han tittar på varför ser antiloper så? Jag menar, de blir överfallna. Det kommer ett lejon in i flocken och försöker plocka någon, men misslyckas va? Eller tar någon. Och alla antiloper liksom springer för livet och sådär. Och så undersökte han här. Så 1 minut senare så gick de bara omkring och beta helt lugnt. Medan om det händer i en människa att det kommer in en knivman in i en stor flock, va? Då går vi liksom inte på fikar efteråt. Sätter vi oss inte på fiket efteråt. Då är det trauma. Så han förstod att de har ett sätt att göra. Och han tittade lite grann på vad de gjorde. De skakade av sig till exempel. Det vet ju hundar som får ont. De skakar av sig. Men de åtgick väldigt snabbt till det normala. Det var det som är poängen, att de klarar sig. Så att man har en del att lära av djuren också. Och den där tekniken, den bygger alltså på pendling. Pendling mellan det som är besvärligt och ont och det som man kan känna som tryggt och lugnt i kroppen. För att skapa nya hjärnmönster. Och nu har forskningen kommit till kapp. Nu vet man att han har rätt. Tekniken har han ju lärt ut i 30 år. Och det finns ju 10-tusentals utbildade i hela världen som kan hjälpa till vid katastrofer och annat. Men nu har forskningen kommit till kapp. Nu vet vi att det är så det fungerar i hjärnan. Är det att skapa nya såna neural pathways? Precis. Jag snackade, neural circuits. Ja, men sidospår, nu har jag inte förberett det på det här, men jag snackade för några veckor sedan med en läkare/psykolog som jobbar med psilocybin och baserat på forskningen på Karolinska. Och det handlar ju lite grann också om att skapa nya mönster om du är fast i ett visst beteende problematik. Liksom, vad är din syn på sånt? Ja, men det är ju så det är. Och när det gäller just... Kan magisk svamp hjälpa mot smärta då? No idea. Nej. Det verkar riskfyllt sätt. Men vi vet idag att hjärnan är blixtsnabb på att tolka. Den tolkar innan saker och ting sker. Den har gamla erfarenheter, mönster i ett holistiskt hologram i hjärnan. Alltså, inte en viss liten punkt utan Och så känner det ser en skugga som kommer från höger. Har det nog en gång i tiden blivit överfallen av en hund som kommer från höger. Då kommer du att liksom innan du har sett ett synen, innan du har liksom förstått eller tänkt på långt innan, det vill säga 20 millisekunder eller något sånt där innan, så slår du på smärta och systemet. Det är rätt kul. Jag har en hund som jag brukar gå här utanför mig på Banégatan. Som är en omhändertagande hund från Irland och som har varit med om någonting som vi inte vet. Men han skulle till shelter för avlivning, men vi tog hand om honom. Och när man är ute och går med honom och man kommer till en källarlucka på höger sida, då blir han vansinnigt rädd. Han lägger sig på trottoaren och man kan inte liksom dra honom förbi. Nej. Så går man från andra hållet.
samma källarlucka. Inget bekymmer alls. Oj då. Nej. Det vill säga i hans hjärna så finns det någonstans har han blivit misshandlad eller neddragen i en källargång på höger sida. Men när han passerar från andra hållet, det är inga bekymmer. Det är och det säger, ja. Och det är likadant med oss. Va? Det är ju det är så att vi har inbrända mönster av det som är särskilt hotfullt. Och någonting som påminner om det. Du kan känna igen ett hotfullt ansikte bland 1000 personer och så fryser det till is och så blir det hjärtklappning och så hela det autonoma nervsystemet drar igång och du förstår inte vad det är, sen får ont i musklerna och allting. Och du kan inte identifiera det. Det kan ta 10-20 sekunder innan du förstår vad det handlar om. Jag ser någon typ av parallell kring behandling av allergier exempelvis med så här stegvis eller med så här fobier. Ja. Om du är rädd för spindlar så då får du träffa en liten spindel i 1 sekund och sen får du träffa en lite större spindel i 2 sekunder. Och så vidare. Är det liksom samma typ av... Det är på något vis samma sak fast det är egentligen inte desensibilisering det handlar om då som det där kallas för. Men det tangerar varandra lite grann. Det gör det faktiskt. Är det någonting man kan identifiera och ta hand om själv? Eller behöver man komma till en undersökning för att komma så långt? Jag tror man kan behöva en proffs som hjälper en faktiskt. Det är en sak att förstå saker man läser och kan i teorin och en annan sak för lite hjälp att praktisera den. Våra fysios är duktiga på det där. Alltså, och lära folk iaktta vad som händer i kroppen. Det är väldigt mycket vårt autonoma nervsystem som spökar. Så sympaticus, parasympaticus. Det är vårt hotsystem. Vi styr inte de här sakerna med viljan. Det har ingenting med psyket att göra, är lika med tankevärlden eller så. Va? Utan man får lite respekt för det som händer där under också. Hur hjälper du hunden? Ja, alltså för det första så försöker vi komma närmare och pratar uppmuntrande och små korvbitar. Och han gör viss progress på det där alltså. Ja. Och så försöker vi gå från andra håll, men det verkar inte alls hjälpa. För han kopplar inte det. Ja. Men är det liksom att ge liksom någon typ av trygghet och kärlek när man är där? Lite extra kärlek och också divert attention. Alltså vi försöker få honom att tänka på något annat. Titta på oss eller titta på korvbiten. Så att han så småningom kanske kan lära sig det där. Men det sitter djupt alltså. Det har hållit på 3 år. Hur skulle du vilja att vårdsystemet, för du har ju varit tvungen på grund av vissa politiska beslut att göra vissa förändringar i din organisation. Hur tycker du att det borde fungera i en optimal värld kring smärtdiagnos och smärta? Jag tänker att vi behöver överge stuprörsvården. Resan från de här patienterna är väldigt ofta, jag har ont i knät, då kommer till en ortoped och sen kommer till nästa specialist ortoped och så kommer det till kirurgortopeden och så vidare. Tänk om vi kunde ha en vård där man så att säga hade flera specialiteter som samverkar runt patienten tidigt, i alla fall åtminstone, inte kanske vid en fraktur eller sådär. Då fungerar stuprörsvården jättebra, eller en viss sorts blodcancer eller så. Men när det är lite mer komplicerat stora, att vi kunde samverka ungefär som vi gör. Vi har ju specialister i neurologi, psykiatri, smärtlindring, rehabilitering tillsammans i fikarummet och runt patienten. Det tror jag är framtiden, att man inte bara hamnar i en slags specialitet. Och dessutom finns det många sjukdomar som ingen specialitet vill ha att göra med. De är orphan, föräldralösa. Okay. Orphan diagnosis, EDS en typisk sån, alltså överrörlighetssyndrom. De patienterna har ju ofta jättebekymmer då. Att vara överrörlig är ju inget bekymmer, det är ju viktigt. Men de får bekymmer med ledsmärta, trötthet, mage som krånglar, svettningar, autonom påslag, you name it. Därför att man luckar bindväv. Ja. Och ingen specialitet tycker att det är deras specialitet. Det finns inte. No. Och det gäller ju, i smärtlindring finns det ju visserligen en specialitet, men det är kanske 50-70 doktorer i Sverige som jobbar med det. Ja. Så det är ju ingen lösning på de här 900 000 som skulle få rätt hjälp då. Så att, bort från stuprörsvården, en mera helhetssyn och inte bara läkare utan flera yrkesgrupper. Tänk så mycket man har lärt sig av fysioterapeuter och psykologer och arbetsterapeuter. Och egentligen har jag jobbat så i 30 år nu då. Och jag tycker att det är ett bra sätt att jobba.
när problemen är komplexa. Är det ett stort problem idag liksom innan man får rätt typ av vård, alltså diagnostiseringen? För en patient som har en sån här sjukdom som MSFS tar det i medeltal 8 år och 30 diagnoser innan man kommer fram. Det är ju sjukt. Ja, det var ett bra ord. Ja, på många fronter. Ja, Jag tänker att där kan ju AI-pusselbiten förhoppningsvis kunna hjälpa till. absolut. Sen är ju nästa sak. AI hjälper oss att få en sannolik diagnos. Då ska vi också ha ett hem för diagnosen. Ja, men absolut. Men då kan man ju lägga mer resurser på de här så kallade stuprören och automatisera mer top-level på den. Jag ska lära någonting som jag tror de flesta inte tror. De som organiserar och bekostar vården är otroligt lite intresserade av resultaten. Under alla år jag har jobbat, 40-50 år, så är det aldrig någon bland mina beställare som har frågat efter vilka resultat jag har. Det verkar som att vården är, man klagar över en vård som är efterfrågestyrd, men varför kan vi inte ha en vård som värderas efter vilka resultat vi får? Vilka KPI är det man mäter då? Eller man kan ju mäta en sån enkel sak som patientens egen uppfattning om de har fått hjälp eller inte. Ja, det är ju bra, men vad mäts idag då? Idag, det mäts allt det här, men det är ingen som efterfrågar det. Det styr inte vården. Nej. Och det borde styra vården. Och det gör det naturligtvis i ett land som USA som har försäkringsvård. De har en helt annan attityd till att ta reda på om det är effektivt eller inte. Istället i Sverige är det så att man överlåter då åt professionen då att sköta den här utvärderingen och via kvalitetssystem och annat. Men man tycker ju att de som organiserar, bekostar och beställer vård skulle också vara mycket intresserade av patientens upplevelse av resultat och de faktiska resultaten, till exempel sjukskrivningsresultat eller något annat. Men upplever du att det går åt rätt håll? För du har ju varit verksam väldigt länge. Nej, det går inte åt rätt håll. Inte? Nej, det står still. Okay. Ja, jag skulle vilja att man var intresserad av detta. Till exempel när man bestämmer vilken typ av vårdenhet som finns. Vad har de för resultat? Hur många är det som återgår? Vi har behandlat utmattning. Vi får varje år uppgift att skicka in resultat. Och så skickar vi in resultat utav alla patienter där det blivit av med diagnoser som har gått till rehabilitering. Ingen som kommenterat, ingen som har frågat efter. Under många år som privatläkare så sände jag in rapporter till Socialstyrelsen över vad jag har gjort. Och sen en dag, eftersom jag jobbar fackligt, jag var med i Läkarförbundet, jag var fackligt, så bestämde jag för att åka upp och titta på var de där tog vägen. Så jag åkte till Socialstyrelsen som låg här på andra sidan, låg i garnisonen på den tiden. Ja. Och frågade, vad är de där pärmarna och vad är resultaten? Och alla 2000 privatläkare sänder årligen in en verksamhetsrapport med sina resultat. Så. Ingen som visste vad de var. Till slut så hittade de att det fanns ett kartotek i källaren där alla pärmarna stod, aldrig öppnat. Det vill säga man fordrar in uppgifterna men man tar inte hand om det. Och nu när AI finns, vilken helt annan möjlighet man har att bearbeta de här, att digitalisera kunde man inte göra på den tiden riktigt. Då, men att digitalisera data, bearbeta dem, se vad det är och styra vården efter resultat. Och då menar jag inte bara liksom fysiska resultat utan också patientens egen uppfattning, var det är bra eller inte. Det är inte alltid riktigt samma sak. Va? Nej, men det är det där som är så intressant med AI och stora datamodeller också. Att kunna ta all den här inputen och konkretisera ner till någon typ av, men det här är en slutsats som passar och funkar. Ja. Då kanske man gör avvägda beslut av vilken vård som är effektiv. Det finns rätt mycket vård som bedrivs i Sverige där det finns mycket forskning som säger att det är helt meningslöst. Ja. Men det fortsätter dag ut och dag in i alla fall. Och det är ju kanske inte så smart. Nej. Ja. Det är inte så smart. Det är inte så smart. Nej. Ska se om jag hade någon... Jo, det var en grej som jag tänkte på. För visst jobbar din fru med dig också? Ja, vi har ju... Hon är civilekonom och jobbar i staten och fick på ett departement och fick uppgiften att avbyråkratisera Sverige. Men så var hon idrottsledare och sådär och så
lärde hon sig massage och så kommer hon jobba med min mottagning och så tände hon det här är grejen att jobba med folk istället för att avbyråkratisera Sverige. Den processen har inte kommit så långt om man säger så. Va? Nej, det blir värre och värre. Så det kanske hade blivit bättre om man var kvar där då. Men så kom hon in och fick träffa patienter och blev utbildad till fysioterapeut och disputera på utmattning faktiskt. Så att ja, vi har mycket ihop. Inte bara ett äktenskap och kärlek utan också forskning och diskussioner och sådär. Och det funkar bra. Jag jobbar ju också med min fru som du kanske vet. Ja, jag tror att det är det är inte så smooth alla gånger. Nej, det är ju inte mycket utmaningar när man har företag ihop och sådär. Men också otroligt roligt. Så jag menar, hon är 78, jag är 77. Vi har ingen som helst tanke på att sluta med det. Nej. Fördelen är att man har ju alltid en alignment i alla fall. Ja. Det är inte så att alltså det är svårt att växa åt olika håll när du har den så att Ja. säga, gemensamma visionen och missionen. Så är det ju. Och inte minst när man arbetar på ett område där man tycker att vi har skapat modeller som fungerar och som behöver spridas. Vi har hållit på jättemycket med utbildning båda två. Både på universitet och e-kurser och sådär. Det är jätteviktigt att utbildningen ska riktas både till 3 kategorier. Patienter, vårdgivare och beslutsfattare. Då kan vi åstadkomma någonting. Jag tänker på förebyggande av smärta. Finns det några generella saker man kan tänka liksom hälsomässigt för att må bättre utifrån dina erfarenheter? Viktigaste tror jag är att respektera när det kommer akut. Det vill säga att inte hamna i den här tråkiga karusellen att det blir långvarigt. Och bejaka allting som hjälper dig akut. Och då är det ju viktigt att man anpassar sig. Och jag tror att det sämsta man kan göra det är att strunta i det, försöka leva som vanligt och inte anpassa sig. Det tror jag. Men jag tänker på liksom träning, kost, bra, frisk, sånt där generella, bra sömn. Mens sana in corpore sana. Ja, alltså friskt levande, ja. Bra. Absolut. Lagom. Jag tänker äta hyggligt, röra sig. Jag har 2 hundar. Jag rekommenderar hundar som en mycket bra metod att komma ut när det regnar och jävligt och träna. Då slipper man ha disciplin, det är bara att följa med. Ja, och dessutom mötas av villkorslös kärlek varje dag. Det är inte så tokigt. Nej. Ja, men om man inte har hund så får man väl ge sig ut ändå tillräckligt ofta. Och jag lever som jag lär alltså. Vad tycker du om katter då? I förhållande till jag hade 3 som mest. Ja. Katter är fantastiska, men de gör ju inte precis så att man kommer ut och rör sig mycket. Nej, det är sant. De kör sitt race liksom. Ja. Men också överhuvudtaget att kunna umgås med djur på ett respektfullt sätt tror jag är viktigt. Det är ju många som jobbar hemma, stora delar av mitt team, många som jobbar digitalt framför datorn. Kanske inte kommer ut fastän de borde. Har vi några liksom visdomsord och rekommendationer för att man inte ska hamna i en spiral som kan leda till att man hamnar på din klinik om man så vill? Ja, det finns 330 naturreservat i Stockholms län. Jag har inte besökt alla, men kanske 100. Alltså jag tror att närmare naturen med skogspromenader. Därför att nu ska jag lära att när jag och min hustru är väldigt bekymrade över någonting eller ovänner eller sådär, då tar vi en lång promenad. Tillsammans. Först i tystnad och butterhet. Ja. Och tittar åt varsitt håll. Ja. Och så vi går här från Banergatan, men när jag kommer ut till Gärdet, höjderna mitt ute på Gärdet någonstans, då lossnar det, va? Just det. Ja. Och nya idéer föds när man rör sig. En del gör det artificiellt genom att skaffa rullband och stå framför och jobba ändå. Va? Men en skogspromenad är bra därför att det föder nya idéer. Alla våra goda idéer, om vi har haft några, de har kommit när vi har rört oss. Och det här är ingenting nytt. Det är liksom Kant och alla möjliga filosofer. De har rört sig när de tänker. Va? Så att rör sig. Men det behöver inte vara samma sak så att man har på sig
joggingskor och sådär. Man kan klara det rätt bra med att röra sig i ojämn terräng. Då får man, göra avancerat. nej, då får man det man behöver. Ja, och det är ju mer skonsamt mot leder också. Och Ja. att bara gå. Förebyggande mot artros till exempel. Ja. Jag tar alltid en morgonpromenad oavsett snö eller regn eller sol. Man har undrat ibland varför det var så mycket osteoporos, alltså nedsatt kalkhalt i skelettet med frakturer och allt möjligt i Sverige. Man gjorde en undersökning i Skåne och vilka var det som hade det? Var det damerna i stan eller var det lantbrukarhustrurna? Jo, det var damerna i stan. De hade rörde på sig. Ja. Medan de andra och hårt underlag också på asfalten. Ja, precis. Utan låt oss enas om att vi bor i ett fantastisk storstad du bor 500 meter från massor av löpspår och naturreservat och nationalstadsparker och allt vad det är. Använd dem. Har du någon data på antal steg man ska ta? Jag tror jag är gift med en siffernörd. 10 000. Det finns forskning runt det där. Jag give a damn. Ja. Jag vet att jag behöver röra mig med 1 timme, 2 timmar om dagen. Så blir det bra. Ja, det är så pass långt. Ja. Ja, en hundpromenad ska ju ta 45 minuter. Och sånt där. Och dedikerad tid till att komma ut, det är väl det primärt liksom, som inte fastnar. Jag tror det är viktigt att äta hyggligt och röra sig. Det är de 2 grundelementen. Stress det vore ju löjligt att säga. Man ska undvika stress när man kommer hit som idag. Nej, det kan man hantera. Krav och stress och sånt där, det kan man hantera. Men att låta bli att röra sig och äta rätt, det kan man inte hantera. Får jag bara flika in också kring typ huvudvärk, vilket jag misstänker är en väldigt, väldigt vanlig form av smärta eller värk. Istället för att ta en Alvedon eller Ipren, är din rekommendation att man ska köra andning? Ja, andning, lätt massage. Alltså det finns ju huvudvärk och huvudvärken. Men ibland blir det ju så att du kan inte ens fokusera, det vill säga du tappar ju mycket. Jag har rätt stor respekt för 2 typer av tillstånd. Det är huvudvärk och buksmärtor. Eller migrän är det ju många som har. Migrän, När det gäller migrän så vet vi att där kan läkemedel vara jätteviktiga faktiskt. Och fungerar inte läkemedel utan man har så kallad refraktär migrän. Det vill säga att man har migrän dag ut och dag i flera dagar. Kanske 14 dagar i månaden eller något sånt där. Då finns det nya metoder. Botox har alla hört talas om, men vi ger blockaden mot en nerv i nacken istället. Inget botox, inget massa nervgifter utan bara lite bedövningsmedel eller radiofrekvensbehandling i nacken och det ger samma effekt och är jätteeffektivt. Och sitter i mycket längre. Okay. Ja. Så att behandlingar, fine, det behöver man vid huvudvärk också, men det är som all annan smärta en varningssignal. Det är någonting någonstans som behöver justeras eller som har varit. Jag hade mer ont i huvudet förut, men sen jag har börjat tänka kanske lite mer på kost och rörelse och sånt där så får jag det faktiskt väldigt sällan. Ja. Men ibland så kan man ju ha en sån här naggande känsla som man bara så här, jag rider ut det här och hoppas att det inte blir värre, och så blir det ju värre och då borde man ha tagit den där Alvedonen från början lite grann nästan. Den där är ju svår, för man vill ju inte ta något preparat i onödan heller. Nej, men då är tricket att ju tidigare man gör någonting som man vet är bra, desto bättre är det. För ju mer ont man har, desto mer ont får man. Så att hittar man någonting, och det kan vara allt från taktil massage till läkemedel till whatever, som man vet fungerar, då ska man använda det tidigt. Perfekt. Björn, har du några slutgiltiga visdomsord du vill dela med dig till den breda populasen av lyssnare? Rör dig, ät hyggligt och var nyfiken på livet. Det är mycket grejer. Kunskap är inte bara nödvändigt för att man ska må bra och så där, utan det är kul. Får jag ställa en kontroversiell fråga på nyfikenhet? Jag tänker på cannabis och THC och smärta som ju har använts länge. Nu börjar det bli lagligt i Tyskland att odla plantor och grejer. I USA så används det i vissa stater medicinskt mot just smärtlindring och i vissa fall för att istället för alkohol då, misstänker jag. Hur ser du på detta? Vare sig alkohol eller cannabis är särskilt bra för smärtlindring. Nej. Det är bra för kramper.
Det är bra för spänningstillstånd. Så när man använder cannabismedicin så är det i huvudsak för kramptillstånd av olika slag. Men det har inte så mycket smärtstillande effekt som man tror. Är det att muskeln låser sig då? Ja, det finns ju sådana här sjuklig nackspärr och alla möjliga sådana saker som är krampsjukdomar. Sen när det gäller, det är ju en jättefråga att liksom ge sig in i. Absolut. Jag har jobbat mitt första jobb inom psykiatrin var faktiskt som metadondoktor. Okay, ja. Jag träffade alla de här klassiska killarna från narkotikasvängen på den tiden då, och tog promenader med dem då, och gav dem akupunktur. Vilket de var, alltså det är typiskt när man var såna injektionsnarkoman att man var jätterädd för stick, va? Okay. Någon annan ska sticka, ja. Men de fick det där och det fungerar jättebra. Och nästan alla hade haft cannabis som inkörsport till sitt tunga heroinmissbruk. Så var det ju. Så att det är mer det, va? Att cannabis i sig kanske inte är grejen, men en inkörsport som man passerar tröskel efter tröskel. Så att jag har väl inte mycket till övers för den där legaliseringen. Nej. Men som läkemedel, fine, det kan finnas tillstånd. Det finns ju en del man har hört som har en kronisk smärta. Där det här är det som gör att de klarar sig igenom det på ett sätt. Post eller propter som det heter. Post eller propter, det betyder på grund av eller trots. Men om vi kikar då på, i och med att jag menar, det här kommer väl förr eller senare upp på dagordningen här också i Sverige. Det ska jag tro. Hur ser du att en svensk modell skulle kunna se ut? Ja, om sanningen ska fram så känner jag mig nästan lite... Ja, det finns ju många... Jag tror att egentligen så ska vara så alkohol eller cannabis eller såna här morfinpreparat. Det ska ha en väldigt liten roll i ett friskt samhälle. Så är det. Så jag är nog på sidan, den skeptiska sidan i det fallet. Ja. Och även där lever jag med ungefär som jag lär. Ja. Vettigt. Kanon. Tack Björn för att du kom hit. Ja, vad kul. Och på håret. Ja, eller hur? Om man är mer nyfiken på dig och dina kliniker, vart ska man gå då? Man ska gå på Easywebs fantastiska webbsida brage.se. Där hittar man allting. Ja, fantastiskt. Tack Björn. Tack. Super. Då är vi i mål. Hur kändes det där? Ja, det var bra. Ja, var det bra. Det får du avgöra. Ja, det blir supertack till dig som har lyssnat hela vägen in i mål här. Hoppas att du tyckte att samtalet var bra och att du har lärt dig någonting kanske och tycker att det här är intressant. Skulle jätteuppskatta en liten like eller en liten kommentar eller en liten subscribe eller en liten delning eller så om du tycker att det här var bra. Så lovar jag att återkoppla med ännu mer bra och nyttiga samtal inför framtiden. Super. Tack så mycket. Tja.